tidigare Siriköpinge kyrka, som tydligen också är en pilgrimskyrka. Jag valde att ta på mig mitt regnskärp, så att det syns här under. Såna. Jättemysig butik. Och så nära, det hade vi ingen aning om det heller. Nej, men det är inte särskilt långt ifrån. Ja, det var verkligen fint. Oh, vilken snygg glasyr. Kolla den. Ja, riktigt snygg den glasyren. Titta. Och titta där, det är nästan som blommor på den. Det här var riktigt, riktigt bra. Han var jättesnygga. Så de har varm choklad. Hänger du med? Nej, mycket grejer. Nej, jag tyckte faktiskt att det var fler som vi var här, så vi var på tiden. Det är helt rätt. Det är helt rätt. Och du har gått hit eller? Ja. Det här var någon av de godaste chokladkakorna jag någonsin har ätit. Så kolla den här. Så vilken mugg. Och det är verkligen helt perfekt väder för att sitta här inne och dricka varm choklad. Riktigt gott. Den enda förbättringspotentialen, det är grädden. Det skulle varit mer som vanlig grädde, tycker jag. Men det är en smaksak. Regnkläderna, jag tyckte att min regnponcho var helt perfekt med de här regnskärpet. För det som jag uppskattade var att annars när jag har en regnjacka så är det som att cykla i en plastpåse. Blir man inte våt utifrån så blir man det inifrån. Har du också regnkläder på dig? Jag körde med vanliga regnbyxor. Och det är, regnbyxor är värdelöst. Man blir lika blöt inifrån som utifrån. Det är ingen hit alls. Och så regnjacka, det är vad det är ju liksom. Ska man cykla en längre stund i regn, då är man lika blöt inifrån som utifrån. Så att det är liksom, nej, regnkläder har du inte lyckats bra med. Men jag tyckte min poncho var bra. Vi kom hit, nu regnar det mycket. Och då sitter vi in och dricker varm choklad. Vi säger väl när du tittar in i kameran. Tack för att du har tittat. Tack för att du har tittat. Så gärna en tummen upp. Ja, tummen upp. Hejdå. Okej. Och så har vi 4 kilometer. Ungefär.